dags för mig att presentera årets studenttalare år 2012. I turordningen utav alla gymnasieskolor så har lotten i år fallit på Vargentinskolan. Och ifrån klassen SPI3, mina damer och herrar, alla jublar, alla applåderar för Agnes Kyrin! Hej alla underbara studenter! Jag önskar ni kunde se er själva uppifrån, för ni ser så jävla snygga ut! Det har varit en fantastisk studenttid! Alla prov och läxor och allting som har varit inne i det sista. Men samt har du haft det så himla roligt, eller hur? 100 dagars, 50 dagars, studentfirande på Leris, klassfester, möt på Talens bal, balen på Gamla Teatern. Jag har hunnit med väldigt mycket roligt. Samtidigt som ettorna och tvåorna har avundats och fruktat oss, så har vi haft de bästa veckorna i våra liv. När jag nu står här uppe skulle jag vilja passa på att tacka er alla. Mina vänner, min klass SBI09. Och till och med alla lärare för de bästa 3 åren i mitt liv. Jag kommer sakna den här tiden, jag kommer sakna er alla. Men framförallt skulle jag vilja tacka er alla studenter som står här idag. Tack till er alla från min skola Vargen. Tack till er alla från Palmkrans. Tack till alla från Fyrvalla. Tack till alla från John Bauer. Och alla ni från Vittra. Och från Torsta och Vången och Dille. Tack alla studenter. Ikväll är alla vi underbara, snygga, glada, sköna, smarta studenters kväll. Imorgon när vi vaknar är vi helt vanliga ungdomar. Vissa av oss kommer att vakna och vara alldeles lyckliga. Andra kommer att vakna upp och vara ledsna och omedvetna om framtiden. Och vissa kanske vaknar och undrar vad fan det var som hände igår kväll. Men nu är det bara ett par minuter kvar på våra studentdag. Några minuter kvar innan våra 12 år i skolan är slut. Men studentnatten är inte slut ännu. Vi har några timmar kvar då vi får vara speciella. Några timmar kvar då studenttiden är över. Därför ska vi ta vara på de här timmarna och göra dem till de bästa i våra liv. Gå nu ut och ha så himla roligt. Det viktigaste nu är att vi alla har det roligt och att vi